Jajamän, glädje och pengar ska det bli. Alla veckans storvinnare bor faktiskt i de här husen, så det är bara för mig att börja knacka dörr. Hej! Hej Björn! Hej, hej! Hej. Grattis! Tack! Varsågod! Vad trevligt att se dig! Ja, det är trevligt att se dig också! 200 000 kronor, Lennart! Tack så mycket! Lisa Lindro har vunnit 100 000 kronor! Wow! Oj! Kostar just den här. 100 000! Ja, jag får ja, grattis! Oh. Hej! Hej! Jag söker Lotte. Får jag komma in? Ja, klart får komma in. Tack för det! Jag har hört att du ska flytta. Ja. Det som är så bra är ju att man kan behålla sin lott faktiskt, även om man flyttar. Ja, jag hade ju tänkt att ha kvar den. Du hade tänkt det? Lotte är rätt smart. 100 000 kronor, Lotte! Grattis! Lotte är nämligen en riktig postkodlotte. Hej Marianne, jag heter Putte och kommer från Postkodlotteriet. Får vi kliva på? Ja, varsågod. 100 000. 200 000. 300 000. 400 000 kronor, Marianne. Grattis! Tack! Den här veckan har du också slagit ner vinster i Järfälla, Mjölby, Hisings Backa och Hägersten. Grattis! Hejsa, jag söker Anna-Greta. Har jag kommit rätt? Jajamän! Varsågod! Tack! Anna-Greta, du har vunnit 100 000 kronor. Jag säger grattis! Fantastiskt. Ja. Men du ser rörd ut i alla fall. Ja, det är jag. Ja, jag förstår det. Jag har faktiskt hört att du gillar att promenera. Stämmer det? Ja. När man går där och så blir man väldigt trött i benen, då skulle det till slut faktiskt vara ganska skönt att hoppa in i en varm bil. Och om den här bilen är en BMW värd 332 900 kronor. Du överlever inte. Vad säger du då? Ingenting. Inte så pjåkigt, va? Nej. Då var jag färdig i Lindome och jag antar att det blir rätt mycket firande i de här husen ikväll. Hej då!